så är det min mamma. Jag vet inte varför. Jag har bara en bild på henne att hon är långhårig och svart. Alltså, nej, vi hade ingen nunnor i barnhemmet, men alltså, nunnor för mig symboliserar, de håller till en, alltså jag kan de inte förklara. Ju, som man säger, som nunnorna har ju oftast, det är ju med munkarna att de har en kod, de lever efter en kod. Ja. Men det, ett ganska inrutat, men de är så fascinerande. En kod som är, vad ska man säga, de har en gemenskap i koden. Ja, alltså. Ja, jag vet inte hur länge jag har målat nunnor. Det har alltid funnits där. Men deras tro, att följa den tro hela livet. Mm. Det är jävligt mäktigt, tycker jag. Det är jättemäktigt. Är det? Allting har, de har gemensamt. Mm. Det är en stor familj. Ja. Det är, men nunnor för mig, det är något vackert. Jag tycker det är vackert. Ja, jag tycker det är fint. Jag ser Antonios målningar efter att ha pratat med honom, tycker jag i allra högsta grad. Jag ser berättelser om honom själv. Det som för mig blir mest påtagligt är hans sätt att använda färg och form. Det såg så enkelt och självklart ut när jag såg honom arbeta. Jag var 4 år när jag hamnade på barnhem, jag och mina 2 andra syskon. Efter min far tog sitt eget liv så hamnade jag på barnhem, bodde där ett par år innan jag åkte. Ja, när, ja, 86 blev jag och min bror Carlos adopterade för oss. Men ett halvår innan så blev min syster Nikita adopterad. Som det var förbjudet, man får inte adoptera bort syskon på det sättet som de gjorde. Och det gjorde de. Men jag och Carlos kom till Sverige 86. Jag var 7,5 och brorsan var 3,5. Så, ja. Bodde ni på barnhem hela tiden innan? Eller? Ja, vi bodde på barnhem innan vi kom till Sverige. Och det är också det första man lär, det första jag lärde mina barn, det var ju att uttrycka sig. Bortsett från liksom värme, trygghet och tröst. Och det gjorde jag ju med ett specifikt mål, och det var för att de skulle inte bli djur, inte vara våldsamma, kunna kommunicera istället för att klippa till någon som säger jag är arg på dig för att liksom, eller vad det kunde. Och det lär man dem när de är små, det gör ju vi människor. Det första året, det jag egentligen gjorde var bara att hitta ett språk, sätta ord på känslor. Och det där är ju svårt för min generation, vi växte ju upp mitt i postmodernismen. Och postmodernismen, enligt den så är ju språket så relativt. Och så är jag ironiska generationer också. Så det är skitsvårt att liksom hitta någonting och verkligen av värde. Eller vad
Egentligen från, ja, det är ett barn och sen är det änglavakter. Ja, för mig är det ett barn ska ha ett tryggt uppväxt. Själv så har jag aldrig haft den uppväxten. Jag är adopterad. Och jag vill ha, ja, att alla barn ska ha ett tryggt samhälle. Alltså, ja. Det är så talas att it takes a village to raise a child. Ja, precis. Ja. Så tänkte jag också. Själv så kände jag mig själv att jag blev utstöttad av de vuxna hela tiden. Och, ja. Den tryggheten har jag aldrig haft som barn. Som vuxna. Så den här betyder ganska mycket för mig. Ja, det var nog det bästa som har hänt mig i mitt liv. Så det var, jag var så glad att komma. Jag visste vad som hände. Jag visste att jag fick min mamma och pappa. Men den ögonblicken, det går inte att beskriva. Det var nog det bästa. Jag har bara haft ett helvete nere i Portugal. Så det var nog en... Ja, jag har hemska minnen. Och... Men jag har fått en annan respekt för min far än om jag haft en riktig far. Men att han valde bland 46 barn så valde han mig och min bror Carlos. Det tycker jag. Och de barnen ska han älska hela livet. Och det har jag så jävla respekt för. Så, och sen har jag alltid haft svårt i skolan. Jag är dyslektiker. Jag har ADHD. Men vad som hjälpte mig mest, det var att ta fram ett block eller en penna. Och så började jag måla och då fick jag ut allt som jag har inombords. Alla mina tavlor vet jag inte, det finns ingen förklaring av var de kommer ifrån. De bara finns i mitt huvud. Och det här är nog fan det som har... jag vet inte. Jag har blivit tårögd. Det sista hoppet är kanske Jesus, religionen, beror på var i livet vi befinner oss. Det är en otroligt sorglig historia allting, att höra hur han hamnar. Gumman jag gjorde faktiskt. Okej. Okay. Och efter det så började jag göra. Så du var första? Mina egna porträtter och gumman. Mm. Jag vet inte, men det är väl hon jag har fått inspiration om. Men jag kan inte förklara vad det kommer. Det kommer här. Ja. Att ha ett språk är så otroligt viktigt. Inte bara för att kunna kommunicera med andra utan även för att man ska kunna förstå sig själv. Har man inte uttryck och beskriver vad som sker inom en så blir det även begränsat vad man kan förstå av det som rör sig i huvudet på en. Vad man egentligen upplever och känner. På så sätt är ju språket ännu viktigare för en själv. Om man tänker på den egna självförståelsen och i förlängningen behållningen av själva livet. Men när jag tittar på den här bilden så ser jag ju någonting med människor och djur. Och en väldigt stillsam, seren stämning. Och
slags magisk koppling också mellan oss. Men vänta, det är dräkter. De är dräkter med svandräkter på sig. Eller håller svanarna? Det är svårt att veta. Huset bakom dem är nästan spanskt. Jag är så glad för Antonio skulle. Han är precis där han ska vara och gör precis det han ska göra. Man ser att han mår bra på riktigt. När han får en tom duk framför sig, en pensel i handen, då ser man att han mår bra. Det är äkta. Mm. Jag är så glad att du får vara med på den resan också och dela den med honom. Du har ritat av som en tioåring. Mm. Vem är det som är intresserad av Picasso som en tioåring? Inte många. Det var jag. Ja. Mm. Och jag älskar hans målningar då när han var den åldern. Alltså när jag var i den åldern. Mm. Jag hittade två målningar. Mm. Men ändå inte, så jag har min egen stil. Mm. Men så fort jag tar upp en penna så börjar jag rita och sen blir det någonting. Ja. Mm. Jag skapar ju alltid någonting och det får bli för vad det blir. Mm. Men det blir någonting. För det är jag älskar att bara skapa, och du vet, jag behöver inte ha någon bild, jag bara skapa ändå, och det blir. Det finns säkert saker som jagar honom fortfarande, men nu känns det som att han har fått kontakt med sig själv. Nu har Antonio hittat sitt språk.